ingen har lyckats göra av alla dessa fantastiska grävande undersökande journalister. Jag ska nämligen intervjua någon som har varit död i flera tusen år. Vi är på väg. Vi kör de djupaste Värmlandsskogarna. Vi träskar oss fram över stock och sten för att nå målet. Let us unite. Ungefär var fjärde svensk tror på ett liv efter döden. Själv tror jag på flera liv efter det här. Och det finns undersökningar som menar på att upp till 90% av oss svenskar är övertygade om att vi tar vägen någonstans när vi har dött. Man kommer till himlen, man kommer till mamma. Frågan är, vad händer i detta dödsrike? Eller finns det inget dödsrike? Är det bara tyst, stiltje, mörker eller en paradisisk tillvaro? Vad kan vara bättre egentligen att prata med någon som har varit död och som är död? Nära döden-upplevelse, Göran Grip. Han dog men kom tillbaka och fortsatte att leva. Och Andres, han är död på riktigt. Här, norr om Torsby i Värmland, här bor Sture Johansson. I den här lilla idyllen, Sture Johansson, han är en kanal för ett andeväsen som kallas för Ambres. Det är en andevarelse som Sture kanaliserar, som pratar igenom Sture. Det låter kanske lite otroligt, men så är det. Sture Johansson kanaliserar en person, en själ ifrån den andra sidan, ifrån den andliga världen. Ambre säger själv att han har varit död i 3000 år och levt som en egyptisk köpman. Jag ska träffa Ambres och Sture nu. Vi ska prata med båda två. Jag har alltid varit intresserad av dig därför att, alltså, första gången jag överhuvudtaget läste det för många, många år sedan om Ambres och Sture och sådär, just att du är en, alltså, jag är inte vem som helst kanske, men du lever ett väldigt vanligt liv och säger ju att du har blivit drabbad av det här på något sätt. Jag jobbade som snickare i Stockholm och hamnade på 70-talet med en meditationsgrupp. Det var ju så himla vanligt och alla skulle meditera. Jag blev meddragen i det där. Sen, jag var trött, jag somnade. Och när jag vaknade, sitter de och glor på mig så konstigt. Så jag ber om ursäkt, jag är ledsen, men jag somnade, jag var trött. Nej, så jag undrar, jag har inte sovit. Det är någon som har pratat igenom dig. Och jag kan inte ens minnas vad jag tänkte, men jag vet bara att jag blev väldigt rädd. I samma veva så läste jag en bok som heter Sibyl, som handlar om en tjej som hade mängder med olika sidopersonligheter och bipersonligheter. Och det blev inte bättre av det. Nej. Jag trodde att jag hade fått en mental skada. Det vet jag fortfarande inte. Jag kanske har det. Hej då. Signa detta tempel och den som befinner sig här i. Nåväl. Det finns ingen närvarande, eller hur? Var hälsad, Amrit. Se där. Var hälsad.
Ja, vi har pratat en stund med Sture. Och så fick vi då med Stures välsignelse, får man väl säga, träffa hans vägledare, eller kompis, får man säga så. Instrumentet, är det din kompis? Novi. Åker vidare. Men när du är i Ambres då, hur känns det då? Jag vet inte om det. Nej. Jag har inget minne. Ja, det är som du går in i ett rum och sedan, så som är ljust, så släcker du lampan och sen tänder du den i samma moment. Under den där tusendel sekunden så har det då gått en relativt lång tid. Den vanligaste frågan som jag brukar få, det är: var finns du någonstans när du inte är här? I begynnelsen så gjorde det mig lite förvirrad. För det är lite svårt att säga. Jag är här. Jag är där. Jag finns. Det jag har mött av Ambres, det har jag mött Ambres via band. Videoband? Ja, både videoband och 12-taper då. Mm. Hur känns det då när du ser dig själv? Din fysiska... Ja, det måste ju vara skits. Det märkte upplevelse. Det är det. Alltså jag har stått omkring där. Men han har aldrig skadat mig. Så det finns ingen död? Finns Nej. Det ett liv efter döden? Det är någonting som bekymrar många människor. Får jag svara på det? Så är svaret ja. Och jag vill ta bort begreppet död. Vad är död? Lever själen vidare i en annan existens? Ja. Kommer jag kunna träffa dig när jag är död? Absolut. Som du egentligen ser ut? Har du ett annat utseende? I dödsriket eller? Om jag har ett annat utseende? Jag har ett annat utseende i instrumentet, ja. Jag brukar fråga människor, kan du se mig? Och de säger ja. Och jag säger, de har en väldigt bra syn. För det ser instrumentet. Självklart kommer du att träffa mig, om du vill träffa mig. Under de här åren så har jag... Så måste jag säga det, att mitt förhållande till Gud har förändrats. Jag fruktar inte Gud. Och inte döden heller? Nej. Inte det minsta? Nej, jag gör det. Du är fullkomligt övertygad om en existens? Fullkomligt övertygad om att en fortsatt existens efter det. Jag har haft en upplevelse. Den tid jag befann mig i kött var mitt namn Ramin och Sharafetz. Jag var en köpman. Och jag visserligen var i mitt hem nära Nilen, men inte i närheten av pyramiderna. Och det är meningslöst att tala om den tiden. Vad har du... Alltså, för det blir ju ändå så för en person som dig att du stöter på misstänksamhet och... Ja, men avund och allting. Och de tycker kanske att du är en knäppskalle och det ena och andra. Hur tar du det som... Alltså, hur tar Sture Johansson det personligen? Är det lite jobbigt? Men vet du vad, allvarligt talat, att jag skulle ha varit lika kritisk om inte det här har hänt mig. Men samtidigt så skulle jag nog ha haft nyfikenhet och undersökt det. Den Gud jag talar om är en kärlekens Gud, en förståelsens Gud, en närvarande Gud i varje process i ett liv. Vad är Gud då? Ni. Vi. Är en del av den här gudomen. Ni är en del av den. Det finns ingen person. Brallas på hur du ser det. Om du vill splittra helheten så har du personer. Nåväl. Det som Ambres förmedlar, det som han berättar om och som du har liksom, som är nedtecknat, som man kan läsa om i böcker, det är ju... Alltså det som kallas esoterisk, väldigt avancerad kunskap. Mm.
För exempel, det handlar ju om chakrabalanseringar och mängder med kunskap om naturen och kosmiska stora system och massa sådana saker, va? Du ska veta, min bakgrund i det här, det är en 7-årig folkskola. Min enkla lilla filosofi blir så här, att är det så att det är jag som har den här kunskapen som Anders förmedlar då, så är det nästan ännu mer fantastiskt än om det vore Anders. Och har jag den, så har ju alla den. Alla bär på det. Semi, jag vill bara veta en sak. Har du flera frågor? Hur känns det nu? Lite avtrubbat skulle jag vilja påstå. Mm. Att jag... Man är klak. Lite trött. Mm. Men halvtimme är det över. Mm. Och jag är bra igen. Ibland upplever jag ju liksom när man sitter och pratar med Ambos att man får inget riktigt svar. Nej. Utan det känns lite att han är lite svävande. Lite... Mm. Inte stress. Skarp och exakt som man skulle vilja. Mm. Nej, men är det en fråga? Ja, jag vet inte, du har ju själv lyssnat på dina egna... Jag har lyssnat på band och så vidare. Och det är sant som du säger, han ger inga exakta svar. Och det har varit irriterande ibland, tycker jag. Varför kan du inte säga exakt? Men det är ungefär som du pratar med en politiker, du får aldrig något exakt svar heller. Mm. Där, va? Utan de svävar någonstans omkring och så får man själv försöka bilda sin uppfattning. Vad menar de egentligen? Det är samma sak med Anders på sätt och vis. För han ger oss möjlighet att själv tänka efter. Mm. Ofta ger han frågor tillbaka. Så att så slut har man blivit så inlindad i sin egen frågeställning så man måste se för svaret på sig själv. Mm. Reinkarnation, återfödelse eller själavandring, det är ju tron på att själen tar en ny gestalt i en annan kropp efter döden. Allt beroende på vad man har gjort i sina tidigare liv. Det här är ju inget nytt, utan det här är ju någonting som man är medveten om och pratat om inom i hinduismen och i buddhismen i tusentals år och även i antikens filosofi. Nu på senare år i västerlandet så är det framförallt New Age-rörelsen som anammat reinkarnationen. Men antroposofer och teosofer har ju diskuterat detta sedan tidigt 1800-tal. Vad är egentligen reinkarnation? Den traditionella synen på reinkarnation, den är ju sådan här i östen, alltså den som vi har lärt oss i skolan, det vill säga att man kan återfödas till ett djur. Har du varit ett svin, då kan du faktiskt återfödas till den hund du har varit. Ännu värre faktiskt en växt. Det här med reinkarnation, det är ju väldigt olika vart man kommer i världen. Hos oss i västerlandet, där är ju reinkarnationen, så som jag tror på den, lite mer progressivt utvecklad. Mer nyktert kan man säga. Att man återföds ständigt hela tiden till en slags högre nivå. Och målet skulle vara att man tränar från liv till liv. Att bli lika god varelse som Jesus. Och inom kristenheten så är det här ingenting som är accepterat idag. Tvärtom, där är det fortfarande paradis eller helvete. Men det finns många teologer som funderar på saken. En sådan person är Sten Philipsson.
Kyrkan kan inte bestämma vad människor ska tro. Det kanske kyrkan har velat göra. Men det kan inte kyrkan egentligen göra. Det kan inte säga att om du tror på din inkarnationsläran, då får du inte kalla dig för kristen eller något sånt där. Det vore ju orimligt. Men det är samma sak som om du frågar, kan en kristen tro på astrologin? Så skulle kanske kyrkan säga, nej, det kan man inte. Men det finns ju bevisliga människor som är kristna och som samtidigt omfattar en stark tro på astrologin. Till exempel indiska kristna. Där lyckas förena detta. Jag tror snarare att det är den här klassiska kristna genom helvetet som upprör människor och har fått många i vår tid och i forntiden att ta avstånd ifrån kristendomen. Tanken att Gud kan döma somliga människor och få till eviga plågor i ett kosmiskt koncentrationsläge någonstans. Alltså den tanken är motbjudande och svår att förena med tron på en kärleksfull och barmhärtig och nådig Gud. Jag tror det är skälet. Och det kanske är så att vi inte hinner med allt i den här världen. Det finns ju människor som har levt färdigt. Det känner jag ju många i min familj och en gammal morfar som dog i 97 års ålder. Han har levt färdigt. Det var inte mer för honom att hämta här i världen. Men han skulle nog inte ha sagt att han var färdig, fullkomlig som människa. Utan han hade saker kvar. Och då kan man ju tänka sig att Gud skulle inte förneka honom möjligheten att få fortsätta växa. Men då måste vi vara i en annan tillvaro än den här tillvaron, så att säga. För det är väl det som livet går ut på. Att växa och mogna och lära sig någonting, tycker jag. Om du frågar mig vad jag tycker, så tycker jag väl det snarare än vad kan hända i nästa värld. Det vet jag inte så mycket om. Kan spekulera om det. Men den viktiga frågan är ju ändå, vad händer i den här världen? Hur lever jag mitt liv här och nu? Och hur ska jag förhålla mig till det som har varit? Och det som jag har framför mig? Hur ska jag uppfostra mina barn? Hur ska jag förhålla mig till dem jag älskar? Hur ska jag kunna skiljas från människor som jag vet att jag inte längre kommer att ha i min närhet? Och sådana frågor tycker jag är väsentliga för min egen del. Om man tror på Gud och om man tror att Gud har skapat oss människor, satt oss i den här världen, om jag får uttrycka det så, med en uppgift, en kallelse, någonting att göra här, att vi ska förverkliga godhet och mänsklighet helt enkelt, att vi ska växa som människor, ja, då blir det konstigt att tänka sig att den tillvaron skulle ta slut just som vi har börjat att förverkliga någonting av den mänsklighet som vi tänker oss att Gud har skapat oss för. Någonting som jag tycker talar för reinkarnationen, som jag nästan upplever som ett bevis, det är ju faktiskt att det finns människor som minns sina tidigare liv och även personer som har haft så kallade nära döden upplevelse. Har man haft en sån upplevelse, då har man faktiskt varit på den andra sidan och sen vänt tillbaka och beskrivit den dimensionen, den upplevelsen. En person som har gjort det, han sitter här i ljusterapirummet och väntar på mig. När man är fysiskt nära att dö så har ungefär 30% av de människorna som då är medvetslösa har en upplevelse under medvetslösheten. Och den är väldigt samstämmig. Den är väldigt samstämmig från person till person och det är ett tiotal olika moment man kan vara med om. Man tycker att man ser sin egen fysiska omgivning. Man tycker att man lämnar sin kropp och det känns fullkomligt verkligt fast konstigt. Man störtar genom en tunnel eller ett mörker och kommer in i ett ljus. Och då uppfattar man att man har kommit till en annan värld. Som somliga tolkar som att man har kommit till andra sidan. Alltså till där man hamnar när man dör. Hur är den här, alltså, den här tunneln, ljuset i tunneln? Snurrar man runt ungefär som man ser på bio? Eller är det mer att det kommer så...
Det är så väldigt olika från människa till människa. Och ordet tunnel är nästan mest bara en metafor för någonting som de inte riktigt kan förklara. Min egen del av den upplevelsen var att jag störtade igenom ett svart landskap. Ett svart hav och en svart himmel och en svart horisont. Så i den viktigaste delen av det här minnet så befann jag mig redan i en ljusvärld. Jag berättade alltså att jag störtade igenom ett mörkt tomrum och så plötsligt befann jag mig i en ljusvärld. Och där befann jag mig i, det var alldeles abstrakt, det var inte som att vara uppe bland molnen. Och det går egentligen inte att rita det. Men där var jag intill en väg av ljus. Och på den vägen så fanns en varelse som jag uppfattade som en punkt av ljus i allt ljus. Och det första jag märkte det var att han kunde se rätt in i mig, kunde se allting jag hade gjort, minsta lilla skurkstreck. Så därför ville jag göra som 5-åringar gör, bevisa min oskuld genom att springa och gömma mig. Men det gick inte, för det fanns ingenstans att ta vägen. Och i nästa ögonblick så insåg jag att jag inte egentligen behövde springa och gömma mig, för att den här varelsen utstrålade en enorm kärlek och förståelse och värme och visdom. Och utan att vi behövde växla ett ord, ord förekom inte mellan oss. Och det kände du att den varelsen, ska vi låt oss säga ängel eller vad det kan vara? Ja, ängel det är en tolkning, va? Ja, ja. Och jag bryr mig inte om tolkningar. Men ändå någon slags personlig gestalt, ungefär som du upplever mig. Nej, så inte fysiskt var det på något. Nej, det var inte fysiskt på det viset, utan hur det egentligen var är egentligen obeskrivligt. Och när jag själv nu bara säger att det var en punkt av ljus som levande varelse, så är det mitt försök att fånga essensen i det utan att försöka beskriva någonting som ändå inte går att beskriva. Och så utstrålar han alltså en kolossal kärlek och värme och visdom. Det som vi granskade, det var mina handlingar mot min bror. Och jag fick uppleva min svartsjuka och min ensamhet, och jag var min nästan totala övergivenhet. Och jag fick uppleva, när jag klippte till min bror så fick jag uppleva min skadeglädje, och när han började gråta så fick jag uppleva min triumf. Förändrades ditt liv då som 5-åring? Ja, eller är det först nu när du är äldre som du tycker att det har gett någon slags förändring? Nej, det ändrade mitt liv mycket påtagligt, därför att jag fick ju känna på mina egna handlingar, och jag fick känna på hur det kändes att vara min bror. Och det var kanske det viktigaste delen i det här minnet, för jag fick känna hur det var att vara min bror, och så kommer storbror och slår honom. Mm. Och då kände jag att det gjorde ont. Mm. Och då fick ju jag en mycket, mycket tuff lektion i konsekvensen av mina egna handlingar. Mm. Mm. Så att när jag kom tillbaka hem så ville jag inte längre vara elak med min bror, därför att det var inte bra. Jag hade själv gjort den bedömningen att det var inte bra. Så jag blev mycket snällare mot honom. Men det intressanta är att även människor som bara haft en kort glimt, slunkit ut ur sin kropp, sett sig själv utifrån och sen slunkit tillbaka igen, det visar sig att de också förändrar sitt synsätt på livet på ungefär det viset jag gjorde. Mm. Trots att de inte har haft de här lärande momenten som jag drabbades av. Vad är det? Ja, och det kan innebära att man slutar sitt jobb, välbetalt karriärjobb till exempel. Mm. Och går in för att jobba med någonting som på ett mer påtagligt sätt hjälper andra människor. Tror du inte att detta är en sån sak som till exempel en pingstvän skulle säga, att du har träffat Jesus och blivit frälst? Ja, jag vet många människor som själva är religiösa, som har hört mig beskriva min upplevelse, som lite klentroget säger: hur kan du påstå att du inte tror på Gud, Göran? Du har ju träffat honom. Mm. Och då är det deras tolkning av min upplevelse. Och den tolkningen respekterar jag. Men det är inte min tolkning av min egen upplevelse. Mm. Utan min tolkning finns inte. Jag tolkar inte den. Jag vet att jag mötte den här ljusvarelsen. Jag vet vad han innebar för mig. Jag vet vad det här har lärt mig. Och det tar jag på fullaste allvar naturligtvis. Och då, och sen då kontrar jag och säger, fler människor har upplevt samma sak över hela världen. Över hela världen, mm. Det är globalt. Prata olika språk, du har träffat sådana varelser. Är inte sannolikheten då, när så många, blir inte det ett bevis för en andlig existens? Nej. Kan vi inte säga så? Kan du inte gå med på det? För mig blir det inte ett bevis på en andlig existens. Men så många, däremot, sannolikhet. Däremot så är det ju någonting som mycket påtagligt visar att det som jag har varit med om är en form av realitet. Det är inte slumpartade urladdningar i min hjärna som är drabbad av syrgasbrist eller äter, utan detta är någonting som jag har upplevt och som många, många andra har upplevt. Och därför är det en form av realitet. Och det är någonting som jag inte tror på, utan det är någonting som jag
anser att jag vet, eftersom jag varit där själv. Ja, men någonting annat också måste du kunna sammanfatta, som jag vill tolka det. Hur vill du tolka? Ja, jag vill tolka det då, alltså får ju inte jag egentligen göra. Jag måste vara precis som du, öppen för allt. Ja. Men jag är ganska bestämd på att jag tror ju på att vi lever många liv. Alltså jag tycker liksom att det finns en logik i det när man tittar på detta gigantiska universum, alla kretsloppssystem och så vidare. Att det finns ett medvetande bakom det som vi kallar Gud. Okej, det är alltså många människor som säger att det finns en logik bakom det här med tidiga livupplevelser som visar på att vi måste, att reinkarnation måste finnas. Men när det gäller sådana här trosfrågor så kan jag ta upp en annan sån trosfråga där det också finns en totalt övertygande logik, men där folk ändå hade fel. Det är inte särskilt många hundra år sedan människor visste att jorden var platt. Det såg man ju. Det var ju platt, det syntes ju. Och det var ju till och med så att det dök upp människor som vittnade om att man hade sett kanten. Men trots att det syns så tydligt, och det är så logiskt att jorden är platt för att det syns, så är det ju ändå faktiskt så att den är rund. Så att det är bara det faktum att många har haft en upplevelse och att det finns en synbar logik i att reinkarnation borde finnas är förvisso inget bevis för att reinkarnation finns. When you're sad and when you're lonely and you haven't got a friend, just remember that death is not the end. And all that you held sacred falls down and does not mend. Just remember that death is not the end. Återfödelsen, jag tror inte att det är någon gud som står och bestämmer över att änglar och djävulen och hela den biten, det tror jag. Av jord är du kommen, av jord ska du åter vara. Men på den yttersta dagen ska Jesus Kristus väcka dig upp. Så när du dör, så dör du och återgår till jord. Men skaparen har ju den kraften att väcka dig upp när den dagen kommer, när riket blir upprättat här på jorden. Finns något i höger, men vad fan det är, det vet jag inte. Nej. Men något är som styr. Och det är ju en förhoppning man har att man liksom, att det är någon som styr till det bättre, va? Så man kommer tillbaka sen igen, va? Ja. Självklart. Och då är du i alla fall lite reinkarnistiskt, som det heter. Ja, men det måste ju vara, va? Annars, det kan ju inte vara nattsvart. Det kan ju inte vara slut bara när man lägger ihop ögonen, va? Nej. Man måste ju se positivt. Det finns ju någonting annat. Just remember that death is not the end.